Det är du som kommer åt mig hela tiden. Nej, jag står här. Och du böjer dig ner, då kommer du till din bakom. Ja, för att du står jättenära. Lite avstånd. Måste du hända det? Det är corona, det är pandemi. Du måste ha lite avstånd. Ja, corona kan du glömma bort nu. Så du står så avstånd.